Jag kan ju känna att vi som arbetar med säkerhetsforskning kring nanomaterial, vi bör ju arbeta hand i hand med de som utvecklar nya material och som kommer med nya innovationer baserade på de här materialen. Men handlar lika mycket om att skapa nanotillit mellan industri och myndigheter och industri och vetenskapen. Hur kommer till exempel kulturen in i det hela då? Ja, kulturen är ju bra på att, som jag sa, väcka viktiga frågeställningar och beröra människor. Och det är ju det man behöver göra om man vill få tillit, tänker jag. Min önskevärld skulle ju vara att man har någon slags samlad kompetens, ett kompetenscentrum eller vad vi skulle kalla det för, där det finns folk som kan hjälpa till att titta på mina fantastiska uppfinningar. Liksom det är 2019 nu. Och jag tror att om typ 10 år så kommer nano finnas precis överallt.